Varmt välkomna till arbetet med den fördjupade översiktsplanen för de sydöstra stadsdelarna i Uppsala. Och tack för alla era yttranden under samrådet i våras. Vi har tagit del av alla yttranden och vi har nu tagit fram ett reviderat förslag. Och fram till den 21 mars finns det också möjlighet att skicka in synpunkter på det. Vi kommer också att ha 4 digitala möten för att diskutera förslaget. Datumen hittar ni på hemsidan. Många har lämnat yttranden och vi har sammanställt och svarat på alla det i vad vi kallar en samrådsredogörelse. Det var 420 yttranden som kom in, så det har blivit en diger lunta kan man säga. Den finns förstås att läsa här på webben och för de som hellre vill läsa den i pappersform så finns den att hämta på Stationsgatan 12. Det finns nu en bred politisk enighet kring den fördjupade översiktsplanen och vi är fortsatt övertygade om betydelsen av vårt avtal med staten och de möjligheter som det erbjuder för Uppsala att fortsätta utvecklas hållbart. Det är något som är bra för oss som lever här, för våra företag och för våra 2 universitet och framförallt för Uppsalas alla barn som snart kommer att efterfråga egna bostäder. Men också för de vuxna Uppsalabor som behöver något nytt och för alla äldre i kommunen som kan behöva flytta. De förbättringar vi har gjort av förslagen baseras på yttranden som kommit in under samrådstiden. Några exempel är att förslaget nu innehåller fler småhus. Förslaget visar större omsorg om mötet mellan befintlig och ny bebyggelse. En kvarterspark föreslås vid kullarna i Nåntuna. Förslaget visar också en bredare skyddszon mot Lunsen. En ny grön kil från södra Sävja ut mot Lunsen har lagts till. Och så ett utredningsområde för ny ridanläggning. Man kan sammanfattningsvis säga att det vi föreslår är vår tids version av den gamla trädgårdsstaden. Det vill säga en grön stadsmiljö med bebyggelse som är mellan 2 och 5 våningar hög i huvuddelen av planområdet. Det är bara vid järnvägsstationen och ut med kollektivtrafikboulevarden som bebyggelsen är högre och känslan av storstad starkare. Så varmt välkomna att ta del av allt material som ligger här på webben eller att hämta det på Stationsgatan 12. Jag vill också påminna om de digitala mötena vi planerar. Och datum finns också här på webben. Jag hoppas vi ses där och tack för oss.